Hej, välkomna. Härligt att se så många här. Öka kreativiteten och förbättra minnet. Jag har hållit på med det här i ungefär 8 år. Skrivit 4 böcker om hjärnan och hur vi kan träna de funktioner i hjärnan som vi vill träna upp. Har ni funderat på vad som händer när ni tänker? Varje gång vi tänker en helt ny tanke så är det konditionsträning för hjärnan. Varsågoda, tänk en ny tanke. Vi ska göra en liten övning. Det här är världens lättaste övning. Vilket ord ni vill, varsågoda. Var det någon som fick lite prestationsångest? För man vill ju inte hålla på och härmas. Man vill ju inte vara tråkig, man vill ju komma hit och vara kreativ och hitta på något eget. Och då märker man också att hjärnan är väldigt ovan vid att få göra som den vill. Och man märker också att när man försöker vara kreativ så kan det bli svårare att vara kreativ. Det finns också en aspekt till på det här, varför vi inte kan göra allting samtidigt. Och det är vårt arbetsminne. Hjärnans informationscentral. För när man har kontroll över sitt arbetsminne, det är då man kan prestera bra även under press. Tack för mig!